Steven Univers. Och så lite mer fokus. Okej. Hej, jag heter Steven och det här är min första upppackningsvideo. Jag har länge varit ett fan av nymodighetssamhället. Som ni kan se på min cheeseburgarryggsäck. Den är lite smutsig, men det är därför att jag tycker om den så mycket. Hur som helst, nu har jag beställt en helt ny ryggsäck. Vi tar oss en titt. Tillsammans! Ja, paketet borde vara här vilken sekund som helst nu. Rulla kameran. Ja. Jag har en leverans. Kan jag få en kopia sen till mitt showreel? Bam, bara, bam, tam, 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 tam. Det är den efterlängtade varmkorvssäckväskan! Och det här är en ganska betydelsefull stund, då det här är Knäppväskors första säckväska som de faktiskt släpper. Steven, är du redo för ett uppdrag? Jag kan inte. Jag kör en videorecension. Av en låda? Nej, av en väska. Okej. Okay. Ja, ha så kul med din väska. Ser ut som att lejon redan hjälper till. Va? Lejon! Okej. Den ser ut att vara 6,5 varmkorv lång. Och för alla internationella tittare så är det ungefär 7 metriska kabanosser. Mm, korvbrödet är verkligen mjukt. Själva korvdelen känns lite ojämn och styv. Min pappa gillar när korvskinnet är knaprigt och krispigt, för då tycker han att de smakar bättre. Jag tror inte att det finns någonting som heter dålig varmkorv. Bara dåliga kockar. Släpp inte in den i huset! Förlåt för ljudproblemen, hörni. Det finns 3 fickor, vilket är schysst, för ibland så behöver du fler än 2. Knäppväskor har verkligen tänkt till där. Nej men, bra kläggmotstånd. Bonus! På det hela taget så är det en väldigt bra väska. Framförallt om du tycker om varmkorv. Steven! Ja, så tack för att ni har tittat. Och prenumerera gärna på min kanal. Ha en bra dag och jag älskar er. Hej då! Steven, sluta filma och jag!